Ja, Oskar Fantenberg, två tuffa finaler mot Skellefteå lördag och söndag. Hur mår kroppen idag? Eh, inga större problem tycker jag. Vi, klart man är lite sliten men vi har en vilodag här idag och är laddade inför morgondagen. Vi vann i lördags uppe i Skellefteå, förlorade igår eh, här hemma i Scandinavium. Eh, hur ser du på de här två matcherna? Nej, Det var två tuffa, jämna matcher tycker jag. Uppe i Skellefteå var det jämnt och vi lyckades vända där uppe och igår här uppe i Skandinavien. så var vi lite ineffektiva och fick inte in pucken. Och, ja, de utnyttjade de lägena de fick, så det, de var effektiva och vi var ineffektiva tycker jag. Vad har du dragit för slutsatser av Skellefteå efter två spelade matcher? Ja, att det är ett skickligt lag. De har mycket fart och fläkt och många skickliga forwards och gillar att spela pucken. Och... Lite skillnad mot kanske de lag vi mött innan i slutspelet med Djurgården och Luleå. Och så där, men tycker jag att vi hittat både svagheter och ja, fördelar vi kan dra nytta av i Skellefteå också. Så det jag hoppas jag vi kan nyttja imorgon. Det låter som du tycker att Skellefteå passar oss bättre än vad Luleå och Djurgården gjorde. Bättre och bättre vet jag inte. Det är olika lag och olika sätt att spela tycker jag. Så gäller att vi tar nytta av det. Här. Skellefteå är svaga på att verkligen göra det till 100%. Om vi tar gårdagens match i Skandinavium och tittar framåt mot morgondagens i Skellefteå. Vad ska vi ändra för att få en förändrad matchbild och ett annat resultat? Jag tycker egentligen inte vi ska ändra jättemycket i spelet, utan vi har en spelidé som vi tror på och har lyckats under säsongen innan mot Skellefteå också. Och jag tycker bara att vi ska när vi får lägen att vi måste trycka dit en. lite som vi hade mot Luleå i början på serien också, Det var lite ineffektiva. Men det lossnade till slut mot dem också, och det hoppas jag att det gör imorgon också. Är det något i vårt spel som du tycker har fungerat bra i de här två spelade finalmatcherna? Svårt att säga så här på rak men jag tycker vi får ner puckarna djupt på deras backa och får en ganska bra forecheck. Men vi gäller vår fysiska mot deras backar. De är lite mindre kanske mot vad Luleå har. De hade ganska stora Lite orörliga backar, men Skellefteå har ganska små och så det gäller att vi utnyttjar tyngden vi har i anfallsspelet och verkligen vrider och vänder på dem och tar oss in på kassen. Är det något som förvånar dig över Skellefteås spel i de två matcherna som är spelade? Nej, det tycker jag inte. Utan de har ju haft det spelsätt nu i flera år och varit ganska lyckosamma med det i lång perioder. De har väl inte ändrat så jättemycket i sitt spel, utan de pumpar på med sitt spel. och ja, Det är någonting vi måste lära oss av och ta fördel av. Beskriv hur det var att spela i Skandinavien igår inför 12 044. Det var riktigt häftigt. Det var... Jag har inte gjort det jättemånga gånger innan utan det var väl förra året mot Luleå, LF kvartsfinalspelet. Som det var riktigt fullsatt, det, det där extra-trycket. Men jag tycker det var en nivå till igår mot um, i finalen. Här. Så Det var ett tag sedan Frölunda, eller Göteborg, fick se en final här i Skandinavien, så det var kul. Cool. Kan man dra fördel av det i fortsatta matchserien? Ja, det är klart att vi kan. Och om vi får med oss puckarna kanske och får ett första mål så kan vi få extra energi av det också. Det känns som att när man har lite tyngre perioder och är lite trötta så kan man få lite extra energi av publiken. Så det hoppas att det kan göra det i framtiden.